Du kommer ihåg Bro-buketten? Ja. Ja, men reser du och nålen nu däremot då? Ja. Ja. Gunnar Olsson har ju ett fantastiskt jobb på det. Det var en gång två ungdomar från Vassiengard i Vassiensåken. Det var Sven, en husbondsson från Puttasjåserute, och Atöys, nämmansdåter i Gunvor, född by Utö i Fleringe. De skulle komma sams på Alaikstue och kom och tyck mig om varandra, så att de vill gift sig. Etta en tid så trolljog de sig, och modri och fadern på yms partar blev bärt glad över dig. Det är gott att tiden har blivit bättre och att det nu är 1950-talet. Hade det varit 100 år tidigare, då hade det inte gett av sig att en dräng gick och drömde om att bondhus då, nej. Tyckte inte gamfolket att drängen var god nog till tösi, då blev det inga brylla upp av heller, om de ändå tyckte om varandra aldrig så mycket. Och Brodis föräldrar, de tyckte att om festmannen skulle ta emot en gard väl så stora som den egna och med god jordar och fejt krek och god byggrasar, då var det gott och väl. Ja, och om de hade nog ej skåpar, sylvar och postlein och fin bolstatögar och slikte kistar och om det var rekorderliga människa på garden, då var det gott då. Och om de inte hade några sösknar som skulle kapa sig åt, ja, då var det ett utmärkt val. Om Gunvor och Sven var glädjens i böjen, vet var inte. Men förr skulle de kapas gavar till festmöje. Gavar, de var bok och dok och ring. Och kan hända nog mer ro, etta som drängen var förmögen till. Nu har de likväl kommit till prästen och tar något lösning som det ser ut, så att de mat allt var förljugne. Förljugning har skett mer eller mindre i tysthet. Ännu förr, då blev de troljugne på det viset att det var ett kalas på någon av gardar för det närmaste, och då tog ungdomar högtidligt varandra i hand. Och så slog de två fadrar och en bönman på. Och han ger det tal. Och då var det stadfäste att de var förljugne, eller troljugne, begge två. Och all de andra tog de unga i hand och sägde, Guds nåd och välsignelse. Det ska lösas för dem 3 söndagar i rad i Korko. Och sen stod det inte på, så blev det bröllop. Stor bröllop, vet jag. Och eftersom bägge släktar vill hålla på gamla sidor och bruk, så har de sagt så att bröllopet ska vara ett gammalt helt och hållet. Ja, och då ska det en rednes bröllopsbjudare till. Bjudningen skedde 8 dagar för bröllopet och det gick mycket högtidligt till. Det skulle så som märkes att det var något stort till Geres. Det hade stått på stall några dagar för att det blev riktigt öskar. Rosse som han redde på skulle pröjdes med rosar och band i badmen och rumpe. Han svängde och klatschade med en lång svepo så att han skulle höjres väl. Så redde han till all ställa var hände fanns folk som skulle bjaudes, släktingar som mest vet jag, och till all partar i bidlaget. Bjaudan behövde aldrig gå från något ställ förutom en sop och något gott till stopp i munnen. Bröllopsbjaudan, han var en av ungmännerna. Ja, till och med Rosse fick sin lilla sop.
så att drängen inte behövde man på han, utan han bärt vid renne. Bjaudan skulle reda i gard och sprang där som bryllopsgästa bodde. Väl inne i stuå främde han sitt ärende genom till sega brödläxe som var ett långt högtidligt tal och i det vid brödis far och mor gis så som en grund till dotters giftamåle. Det ger det så apartot så att det gynnade med en tillbakesblick till paradiset och till Adams och Evas förening, yva patriarkars och andra bibliska mänskars giftamål, för till sig slut av med dotteris och drängens beslut för att inga i äktenskap. Alltså får jag på begäran från husbonden Arne Kjellén uttöja Fleringe och hans kära hustru anhålla om detta husets anhöriga ville vara av den godheten och eder ut i förberörda gård och socken på förutnämnda dag infinna eder klockan 12 middagen. Bidläx och ger lali lang så att bjaudan ger nog glada röva till att tale uppskrivs inne i hattkullen. Nu har söstri till brödis lat fylg med bjaudan. Det hade precis blivit på mode för tösa till red på dess maskogsbaggar där på 50-talet. Och det utan sadel till och med. Nu har de kommit fram till grodde. Där bod brödis morfar och mormor i flygeln på stället. Var han inte gammal skeppare? Ja, han var skeppare. Och de hade 13 barn. Bryllopsbjaudan hade inskillat för en långt in på kvällen. Han hade kanhända red fler mejl och till fler sakna rå. Så att när han kom hem, då var nog introse så önskat länge där nej. När det skulle anstaltes till bryllop i garden var det en oskaplig hopen som skulle göras. Det var mycket folk som skulle ha mat i av vikostid. För utan gäster var det en faslig hopen lagfolk och tjänstgärnes som skulle tingas. Det fys som skedde var slakten. Det räckte inte med att ha ihjäl en gräs, nej. Någon naut och kanske några lam var nog rätare. Gunnar Olsson, vi visste den här filmen inne på ångbåtsbolaget. Och när han just visade den här filmen, då sa han, ja, han som håller i klubben, det är skepparen på båten, på Bertil Ahlqvist. Du ser det, Bertil, han kommer att säga. Det där är Tyko Bärbo. Han var slaktare, men Bertil, han, det var han som hade klubben. Det tar långa tid till farost med allt kyt och fader salts i och röjk sig. Bastuo blev rakt fullhängd sig. Det gäller till faduri och all hul någorlunda tid så att inte röjken går ut utan till har gett någon nytta. Drickbryggen är mycket viktig. Först läggs malte i en balge och kok hit vattenslas på. Det blir så som en gröjt som hylles över och farsta i en timme. Under tiden kokas einlagen upp och i botten på bunni geres en rost av legrar och uppa daim, eine och halm. Där äta helles malte på som nu har ligit stå i. Det var alltid kvinnfolk som bryggade för. Nå för tiden skulle man kanske kunna tro att karlar skulle hjälpa till med de tungorkar. Det är ju ändå dem som dricker mest öl. Till brylla och brygges öl är särskilt maltstarkt och humlestarkt och kraftigt. På sen slas einlagen på. Det ska så sakta och vackert rinna ut genom haniken så att man får sätta äta lite stickor från en björkvisp i jämtappen. Nu blir det av kraft och länne som ska kokas upp igen förrän en lättar hans valne av. Det är där de ger humle på. Sen häller han länne på kere och så ska han ge gäst på. Kere de har föråt blivit genomskulsig med en lag så att det inte ska vara fule där de får öle på.
Etta tåvika någlund har en ett starkt och gott öl. Så vid det inte gör sommartider och varmt, då kan dricka och bred sig om det ska vara galet. Nu är jag kakamor duktot i gang, ska den säga. Nu är jag här i dagholken och knedar limpdagen. Det är rågmjöl som är temsig som de bakar limpa av, med mjöksytt och gott dig. Jo, koss i dagen så att inte små under jordisk skulle ställa till någon gale, och så dagkläde på och sen lets dag över natten och hoppas på att dagisk skulle gå väl och bli någorlunda sur. Bittigt om morgonen nästa dagen slår de dagen upp och rullade upp limpar. Nå blir det en lustiga dans, skulle jag säga. Is här ger inte så lätt som det ser ut. Ett av prästen ska först och främst koka mor tinges. Att koka mor var ett mänsk som brukt ha många års erfarenhet av till rustig och olika gardar i sakning bäst något stort skulle geras, som till slakt eller bak eller rostig kalasar med begravelser eller bryllup. Har brukt var ett betydligt snarvt mänske som till och med fick mor i huset till löjdna. Har hämtades till bryllupsgarden samma dag som bjödan var i kring. Bäst har kom så gynnade han till riger med all pastelle. Men det var säkert nödvändigt om allting skulle bli färdigt till bryllupsdagen. Oskapligt vackra limpar de har rullat upp. Nu ska de ges något stund då, och så ska det passa att ugnen är laglig varmare där det ger tid att sätta in limpar. Det är ett fasligt bassel med ugnen. Flera timmar för råt ska han eldas med några vidsked, och då han har brinnit ut och är varma nog, då ska det där pass med att limpa har ges upp. Då ska ugnen geras regnar från glöd och hyr som kares och bostes ut i gruå. Da bröje är lagom gäste, där ska ugnen vara varm och rå. De matka in 30 limpa i ugnen. Så snällt till med löko. Och sätt änden till för att hålla ugnen borta. Bröje de ska nog stå i ugnen en liten timme. Giv i tid vikogran limpar. De har skapat sig bra de. Gnejd bort sylvar och slikt var det skaffrar som ger det. De gamla sylvaskajda var en stor rikdom för garden. Skaffrar tingades fler styckne och de skulle drost med till sitt bord och stolar i ordning och sett fram maten till gäster och renn med hopen orkar heildagar. De hade gammel skaffrar öva sig, skaffar far och skaffar mor. De två var så som värt folk och ta emot gäster och bordsätta dem. De hade stort ansvar. Här kom man nå astomor med sändningar till brödhuset. De gamla segde alltid, brylla upp kosta sändningar och penningar. Och det är nog sanning. Men går det om en tid så kanske det är det egna barnet som ska gifta sig, så att då jämnar det nog åt sig. Ha laglig mika i korgen, mjölpose, smyr, av flask med grädde, av pudding. Men ha väntat sig att brodis mor ska plocka i någon bull och något smakhut och lite pannkakor till ha med sig tillbaka i korgen så. Nå kom astomor likne mor i baket saffransbullar. Måta ber inte glöm någon plåt i ugnen. Nej, de har skapat sig bra vad det ser ut. Inge bullar gör bejsutne. Det ska en oskaplig hopen bullar till ett halvt långt bryllup. Flera hundra säkert. På en bryllupsgard ska leta gammelt reises en hauga ungmanstang åt på garden. Ungmansdrängar gör steg i skogen, äter han. De lajtar äta en gren som gör så haugar att den syns över all taka på garden. Stangen ska barkas av, utan det att själv toppen ska sparas. Till rejsen ungmansdang på en bryllupsgard ger en år gammal sid. Han visar att här ger haugtider. Thank you.
där de har gert stangen i ordning, skall de sätta upp äreporten som pekar har linde. Brud pekar har en faslig hopen till gerkvällen för bryllopet. De ska hjälpa sorka till linstangen och så ska de pröjda och kläba dig korko och hajma i salen och sätta upp poketter och rosar och grönt allstens. Ungman strängar, de ska sta brudgummen be nästa dag och var han till hjälps. På bryllopsdagen ska de red för råd och ge beskejning att brudstasen är på väg och ger tal och mek anne som de har på sin lotten. Brud pekar, de ska da pynte och vara brud i behjälplig på bryllopsdagen. Men för det mesta ger det en oskapligt rolig dag för all unglöjdig, för de träffar drängar och pekar som de kanske aldrig har sett. Och många gånger slutar och bryllop i med att de blir sams och går ihop så att det blir en nöjd bryllop näst år för dem. På kvällen för, när de har skilt av, ska de ge ett moj gröten. Det ger så som ett kalas det jo, med dagen och danne matväg. Unglöjde, de ska paras ihop på bryllopsdagen. Men kvällen före, då vet de ännu inte vem de ska gå ihop med och det tycker de är mycket stirrot. Aftmaten slutar alltid av med rejsgrönsgröten. Och Edian har kokat morgon några mandlar eller opärstyckar som ger hopsätts med en gansnod så att den som rakar bete för att det faslo hajti nog ska märka av dig. Och det ska alla andra ho. Han som då far dig i sängröjten, han ska gå i brödstål nästa gången. Nu är det lik så gott att ungdomar inte lika och rasa farlig en gång kvällen utan går i säng, för de har en arbetssammar och långa dag för sig. Dagen är in och allting är lugnt på garden. Det är avrydsig och tillrydsig. Kunde nå ber halsig fagat hel dagen. Allt teligt på morgon kommer all de som gör tingade. Nu blev brud i kläda brotövasko som är det mest betydande kvinnfolket på hel bryllaupet. Han ska så som ledsag brud i och hjälpna för det är inte alltid så lätt att begå sig för att leta ung pek till brud. Brotövasko, om han inte ger prästfru i, så gör han ett lite elda människa i släktet som har gått ord om sig till vad doktor. Det är mycket gejsk med brud i om dagen. Sylva pengar i skåar och nasda och en gave måste ha fa. Och i korko ska han försöka tista med bajn i lite längre fram än vad brudgummen ger. Allt i hopen gör för att få rad i äktenskapet. Här sitter nu brudpekar och håller klockan 10. De har släkt grann kollar på sig allihop. De kallas för Gotlandsdräkten. Det var nog nöjmåd och hajtar, men det var likväl söd sig att några gamla monstrar och kläder in på fornsalen. Isbrandgåle lev och kollar har bert ung pekar låg till ha. Bäst de har gat i brödstål, där är det ungmorskollo som ska pa. Den är för de gift kvinnfolke. De kollo är grön med rytt liv. All som kommer är gard och allt åt när någon kojrar på gatan så ska de koja i varv kring ungmanstangen. Det är så som till era brödhuset.
All som kommer ska ha sin åg till bästa, antingen det är en sop eller en gång dricka. Öltappan har full orka. Det har skaffar folk i år. Gammel skaffrar tar emot all gäster och bjuder in dem till kaffebordet. Kusken far en gång öl för en drängar ta hand om Rossi för han och ställa in dem i stallen. Här kommer nu prästfar och prästmor. De är så som Haidas gäster, så att en spelman får ta oss och spela in dem, Ganes bakländes. Spelmännen, de har varit i farten hela dagen och ska så vara till nästa morgon nu. Spelmännen, de är bland de viktigaste på hela bröllopet. För utan dem blir det ingen högtid. Spelmännen, de får folk till glädes och till dans hela natten lång. Nu är det bara i brudgummens hem. Där hade det varit avfärdskalas på kvällen. Och nu skulle han och hela släktig led till brödhuset. Här var det lek så högtidligt som är brödis hem med spelmännen och ungmansdrängar som följde med. I medeltid är brödkosse, minna ännu om att det före tiden kunde gå fasligt gale. Brödar och prästar och andra har äta segni, red i helse och äta slek händelser reises till steinkoss. Bröd i keka oroligt äta brödgummen sen. Men har gud då sig äta så att det är ha som får sig han först och inte tvärsom så att ha far behåll makt i äktenskapet. Nu har kommit en ungmansdräng redan sig gard. Han måtte vara förredare till brödgummen, vet jag. På garden står det mycket folk som vill se bröd. Nu kommer det. Är bruden prydd att det måste ta sin älskade brödgum? Så visa oss henne att vi kan få skåda henne och sega den oss sen taver att vi har sett hans utkårade brud. Vår löjde sätter fiolmusiken. Jo, nu kommer brödgummen äntligen. Och med redne spelmännen och långt fylge. Nu har far de spelat åt brud och fylgat henne så. För nu gynnar den högtidligaste stund i på heilbryllaupet. Brottbonden talar till brudet. Och du, brudgum. Jag är här ledsagat dig till din käraste skatt på jorden. Och lägger nu hennes händer i dina. Vilken gåva är icke en god maka. En dygdig kvinna är mycket edlare än de konstigaste pärlor. Tag emot henne. Hon ska bliva dig en hjälp i vedermö. För det hedersvärda talet tackas mycket. Glad vid ankomsten, livande vid anblicken, höjer vår unga brud idag sina suckar till allmakten för sin älskade brudgummes lyckliga hitkomst. Hon går mot honom idag med ett kärleksfullt och ömt hjärta.
Hon räcker honom sin vänskapshand och längtar endast efter den ljuva föreningen. Måtte deras böner hörda varda av all hjälpenes Gud och att de genom föreningen bliva lyckliga, glada och sälle. Vare nu samtliga hedervärdar med följe mycket välkomna med denna vår älskade brudgumme idag. Och bjuder jag er nu alla stiga in i detta brudhus. Nå skulle heilbrudstassen bjaudes på kaffe förrän de gir sig av till Korko. Då det var dags för kakpjusen, då var det somliga som prompt skulle knöjt in kakar i adok på gammalt vis. Nu blev det en haugtädel och syn där de gledade på gatan Heilbrudstassen på väg till Korko. Långsatt all ställar och gardar vid vägen står folk och hurrar på det gamla trefaldiga väset. Hoj, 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 hurra! Skottis smällar i all dekar och skrämar hästar och folk, men spelmännen de är så duktiga att de spelar medan de redar. Och det är allt åt främsta brudstasen. De har ohjälp av omansträngar som handlade isar för dig. Då, 1958, hade inte Rossi kvar passamangarda längre. Men till isbryllaupet hade bjudit ihop ekipage från Heil Nordre. Det var ardennrar, oskogsbaggar och varmblodingar som drägde åkvagnar och landåar och vurstar. Skulle det vara ett gammalt så skulle det ju vara klokt. Da de komma nämre Korko och gynnar klockan till Kimbe, det är en årgammel sid som brukas på glad korkliga tillfälle. Prästar vid förbjöd den siden allt på 1600-talet, men folk bröjde sig inte mycket om det, för det ger så högtidligt och vackert på något vis. Utan det att Kimbning kan skära sig mot vad hur spelmännen spelar. Men det ska Maren så till tillfall det gamla siden och bli avläggda. Nå som först, far brödpekar och ungmansträngar vet vem de ska paras ihop med. Somliga blev kanske lite lejsna om de inte tycker de passar ihop, men mest är de nog glada. Då all gäster har sett sig, då brukar alla andra människor som kommer och ska se brud få sett sig bak Korko om de vill vara med i bevägseln. Ungdomar ställer upp sig på ymse sidor om brudparet framme i kåre. Pekar har gett vass i en rosett till drängar till ha på braustet. Gud allsmäktig sände sitt ljus och sin sanning som bevarade eder i alla edra livsdagar.
Guds hand beskärmet i dem. Gud, Fader och Son och den helige Ande, låt sin nåd vara mäktig över i dem. Under kjellvägseln är det särskilt högtidligt. Därför ungdomar halt pjäll över brödfolket. Detta vägsle gav brödi kring på korkbacken och bjöda barn på klingar eller något annat sytt och gott. För då var det så som att brödhuset skulle tänka på de fattiga i Sokne på en släkhavtidsdag. Ja, det var också en gammal säg. Det var min mormor som hade bakat klingar. Jag vet inte vad. Vi var uppe i Herrens tempel och vi såg bruden och brudgummen. Och vi såg prästen knyta det heliga äkta bandet emellan dem. Och vi prisade skaparen att han har skänkt åt jordens invånare en så stor sällhet. Och vi såg hur brudparet blev in- och utledsagade under spel och lyckönskningar. Nej, men det var så mycket runt omkring det som man var inte nervös för det var så många andra som var. Det var så många andra som var nervösa i alla fall. Ja. Den stunden som lugnade ner den mest, det var när Pelle Östman och jag satt i vagnen och åkte hemifrån Rutet till Fleringen. Han tog tänk efter. Då hann du tänka efter. Så hade vi dagbarn som körde oss så det var lugnt och fint. Ja, nej det var inte. Det var Hasse Bratt helt annat. Som var chef på Snäck och som hade haft kontakt med spelmanslaget och Svante och så sen ville om det kunde vara ett gotländskt barnbröllop. Så, ja. Så därför så blev det vigseln i Fleringe kyrka och så sen var det buss till Snäck. Väl de kom dit så blev all bjudna på gården och sop eller nog apelsinjuice för dem som inte var starkt. Det var å en 1950-tals sid som precis hade gynne. Att de som inte var starkt prompt skulle ha vass i ett sopglas de å med något ej. Bordsättning i Garnok lät lugnare av nå än förr. Då skulle det tröges och kruset så till den mildaste grad att folk nästan inte var på plats och fick någon mat i sig förrän det hade gått en timme. All kalar satt för sig på kalsedo och all källingar satt på bröd i sedo. Kul med du, ja. Ja, hon skulle få bruden. För brödöverskan satt någon närmast. Vi fick inte själva basle med slikt i sin fin kläder. Maten han var rå att äta riktigt gamla traditioner så att det gynnade med fisk, a kokta gädde.
Därefter var det nog kokta korv och saltgrönt kyt. Någ var på bröllopet hade sett gammalt folk att de gejtade med fingrar och kniven. Det var förråt för en gaffeln han kom på mode. Och därför vill de ta upp den gamsiden igen, bärt för roligt. Etta dig komma svesksåpå, söjt och gå, med saffran skrev kak till. Koka mor hojsa på och skaffra rännar. Därefter brukade de ha ett lejt uppehåll och gå ut och lätt sig lite. Klockan var där så mik och folk hade längst där till finstrar och glott in och försökt till råbröde ut så att nu var det tida på att i halvfylge mot gå ut och väsa. Spelmännrar, brudpar, brudpekar och ungmansdrängar och så till sist brottbonden och brotthövasko. Det var flera hundra människor som hade gått steg för till sig bröd. Några av dem hade nog kommit för till smak dricko. Dricktappan han fick aldrig fred. Nu ger de in igen och haugtejdar likväl för nu komma stajken. De hade kalvstajk med risgrönspudding. Singed skaffrar. Och så kom de dansnes in med fatar upplyftna över haudar och gerd sig till. Spelmännar spelade stajkstriken och skaffra var nog spitaler. De låstes som de bjödade stajken, men bäst folk skulle ta så rycker de fatar bort igen. Det var sop till all rätar, till och med till pannkako som de segde. Pannkako ska ha ströjk. Supen som vår fick, den gick lustigt nedar. Sätter magen i Guds kick, kropp och alle lidar. Tack för supen, han var bra. Flyres leke vill var ha. Gimme en, gimme two, gimme two, gimme tre, gimme fyra. Till dess jag far min höre. Någ var av Karlars godgertal. Prästen och brottbonden och andra med. Och så läst först ungmansdrängen upp en hopen telegram. Glädje lycka på bröllopsdag Jos. Fortsättning fylga vi putta shows, Berit och Per. Gej vi tid så gott på kvällen, med fejre bajn inunder lamskensfjällen. År i gar allt mer och mer, och bajni blir nog fler och fler. Var lyckönskar Anne och William.
brödgommen, han behövde aldrig ge något tal, han nej. Ett förbund präglat av kärlek och ansvar, det är min önskan till er båda som nu står redo att bilda det egna hemmet och familjen. Må er gemensamma vandring gå fram i ljusets och värmens tecken till allt större samhörighet och fullkomning. Måtte Gud signa er gemensamma vandring. Hore, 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 hurra! Till ettareit hade de första sockerkake med bittermandel och sen bjöda de kring pannkake med safran i. Till slut av med var det kaffe med lite tårta. Det var en eistakrans eller något slikt. Där folk äntligen rejst på sig och gick frambor, där tog de i hand allihopen och önskade ymstere väl bekomme. Det ser ut som de dansar kadrill, gamla och unga ihop. Det känns mesten som gamla tider har kommit där. Det har skrivits mycket om dig med vilka fröjd de dansade kadrillen för att de gamla människorna inte kunde sitta still om de så var halt och lytte. Utan gick ifrån kortspel och öldrickning för att få vara med och dansa kadrillen. Annars var det polsk och den dansen som spelmännen helst spelade och kanske komponerade själva. Och det var far med polsko som skaffar far och skaffar mor skod upp och snå i det första. För det var en skuldohetsdans. Etta daim är det brudparets tur till snå. Idag där brukar de dans brudvals, men etta gammelt ska det vara en polske. Länga fram på nati dansade de krono av brödi och den som har sett ett krono på skulle stå bröd näst gången. Här dansar och singar de ut brödi från ungmojars lag och sen ska pekar och brudtövar ska klädd på ungmor som han nu har blivit av bindmysse istället för krono. Mesten på samma vis går det till med brödgummen. Han dansas ut från drängar och in bland gubbar. Välkommen i vårt lag, i vårt lag, i vårt lag. Lustig gubbe i vårt lag, i vårt lag. Nu har de åkt tillbaks till bryllupsgarden för att dricka kaffe på nati. Förr i tiden, där kunde bryllup halvpa tills det blev jaust om morgon. Många gånger gick folk ut till husar och sösle där värde kom hem. Kanske det var lek så här och.
ungdomar, de gick och läggde sig allihop på golv i salen eller någon kammare och drog några döjna över sig. Det kallades för att ligga i tråda hop eller syskensäng. Ja, det var nog Mik spektakel och Jon den natte, så att de måtte ändå ha varit Mik svämnåen när de vaknade på andra dagens morgon. Men i korkoskod ändå allga, det hörde till. Och sägst av allt ska ungfar och ungmor komma. Där ska ungmor prompt vara klädare i sin nöjfejn ungmorsklänning. Ibland tar ungman strängar och går med det klänningen så att ungmor inte har någon annan än gammal kolle till sitt passe. Och brudpeka var inte samma de. De sökte gå i ungfars skoar eller något annat. Där de kom hem efter korko var det ett mesten lekstort kalas med en hopen mat och det mesta folket var med där också. Men det var inte lek högtid åt andra dagen. Nå kom skaffrar in med karotta full med hyns och andra galenskapar. Ja, vilka kolorum! Men hade några gungmansdrängar eller brödpekar inte klarat av och vakt på nati så att några kläder hade kommit bort för ungfolket eller någon annan löjden hade gert någon försummelse. Ja, då fick han eller ha drick sakerskål då. Det betydde att de skulle ta en sop som straff för försummelsen. Ungfolket vid gen uppvakt gav mumme och moffe några dagar i ett av brylloppet, för de färade diamantbryllop där. Här ligger några garden som de har tagit emot. Och här gynnar några deras nöjlev bär varandra sida. Här ska de sträva med arbete och här ska barn i deras lajko växa upp. Nu ger det deras tur till farsläkt Lidi vidare i svensk barndomsheime där någon var blev den nöje ungmåre bär putta tjauser ute. Matt lyckos stad om mig.